Under 1900-talet hade vi två världskrig. Det första och det andra världskriget som hade gjort att Europa låg i ruiner. Efter andra världskriget fick vi flera institutioner som byggdes upp för att undvika fler katastrofer och krig i Europa och i världen. En av de institutioner vars uppbyggnad påbörjades efter andra världskriget var den Europeiska unionen. Kommunismen och Sovjetunionen hade efter andra världskriget ett stort inflytande på de östra delarna av Europa. Sovjetunionen såg som ett stort hot mot fria Europa och man var oroad över att kommunismen skulle fotfäste. Marshallplanen hjälpte Västeuropa att byggas upp samtidigt som Västeuropa gick mot frihet och frihandel. Rädslan för Sovjetunionen och kommunismen var en bidragande orsak till att man såg behov av mer samarbete i Europa. Och 1951 bildas kol- och stålunionen i Europa. Den bildas bland annat för att undvika fler konflikter om viktiga områden där det finns mycket naturresurser mellan främst Tyskland och Frankrike. Västtyskland, Frankrike, Nederländerna, Luxemburg, Italien, Belgien är de länder som går med i kol- och stålunionen. Kol- och stålunionens medlemmar väljer att gå vidare och fördjupa sitt samarbete med den europeiska ekonomiska unionen som har bildat 1958. Europeiska ekonomiska unionen bildas för att avveckla tullar mellan länderna inom unionen. Men har höga tullar mot det som inte är med i unionen. Ländernas lagar behövde samordnas och för att administrera detta sätter man upp ett parlament i Bryssel och en domstol i Strasbourg. När länderna i kol- och stålunionen inleder samarbete om atomenergi så övergår kol- och stålunionen till att bli EG-samarbetet. Danmark och Irland ansluter till EG-samarbetet 1973. Och 1978 ansluter även Spanien och Portugal till EG-samarbetet och 1993 övergår EG-samarbetet till att bli den europeiska unionen. Sverige håller 1994 en folkomröstning där folket fick säga ja eller nej till ett EU-inträde. Folkomröstningen slutar med att svenska folket röstar för ett EU-inträde. Sverige ansluter tillsammans med Österrike och Finland till den europeiska unionen år 1995. Sverige håller en folkomröstning om att övergå till den gemensamma europeiska valutan, euron, 2003. Svenska folket röstar nej till euron och Sverige står därför utanför eurosamarbetet. 2008 drabbades Europa av en svår finanskris i spåren av att den amerikanska investmentbanken Lehman Brothers går i konkurs. Många länder får problem även på statsnivå. Grekland är ett exempel på detta. 2015 får vi en flyktingvåg som skakar om den europeiska unionen. Och här kan vi se en sammanfattande tidslinje över EUs historia.